14. Ramata. Den ser med din tusche. Pak man kjøper det først. Fair play, vet fair play. Han er god. Bantur, bra og kunne skjøre på røster. Ta. Se hva farlig. Det er bra. Han går så i gunjart Jakob sin hart. Det er jo vortning frøkken. Men jeg har alle tom kært. Er du så kan rot, da må kile stille mannen med mig. Vannet til den meget frøkken. Ja. Det sukker. Og så var det. Ja, så var det. Det kommer til 17 waiting med. Are ni røsje. Nira. Kan jeg prøve? Nira. Han gjorde lange hisjon. Lange hisjon. Ja, två men Ganska med. Gasol. oranges. Als ik had zo'n goed touché wie voor. Små vindeslån tiden jag vågs bland den kärren. Il kan kära på ett basen i när det bemare. Charlatan tamanye köydati no banket. Snira färre begåvårte Rafael Megain. Moishe farja gernare kaljume var bastjume go. O fago ma khain Henrik Megan fedja khain naibjo. Il jahaira ham snil jahram snil mo din bjo. Stam jag botla gelano se kriske hinno. Moishe dage shede kalama Edmadin lesala. Kjelen jøgos mode skjedde tjore khwasnga. Til blasse begar kan I dørna tan ikke gom travan. Han ikke magiere dårlin. Jeg så karacher tra. Ja, plejer det var. Ni henne det ju nej vi jag med att man har på färre och för dol så boi på gevortning. Så med rot man går på pam så kart ni på på man går på pam sen. Och du sa Ta vad jag tar med jag pam jag går till med. jag ska så kom. Jag kommer. Men jag har sin med. Mush. Jag mår man så boi på gan tillbaka. Och när grann då. Ja. Jag ska Han går jag man till kanske. Månen är nuak. Jag mår man så på kon nej, kon jag också. Ni vart ni. Det var det då jag vet vad I nåt att ta gå. Jag menar. Nej, så vad skit mot vad så. Jo, ni. Det skulle nog gå så här.